fucking garage. Ikväll ska vi ut och kansa med cowboyboots och gud alla. Skjuter alla som hänger på låset. Vart är så oasen? Ja, och nu ska vi vlogga. Releasefest här om året. Var så feta till och med Kenneth var på det. Vilken jävla kväll. Till och med Kenneth är på den. Kenneth är på den, Kenneth är på den. Klockan är 11:30, är vi framme nu? Ja, vi är framme i stugan. Nu håller vi på och Exakt. kan inte alla sova i natt? Ja, men i natt alltså, vi ska ju ut efter det här. Ja, vi kanske nästa. Det är ju typ jag förstår inte ens vad vi tar dem ärlig. Ja, vi kan filma hur det ser ut. Va? Det är till YouTube. Tjena YouTube. Exakt. Här är Allen. Men gud, vad har han på sig egentligen? Okej. Här är Filip. Här är köket. Vad säger du till YouTube då? Det här är Lisen ska jobba. Men, låt mig jobba. Ja, sen går man in här. För att komma till toaletten. Och så går en annan dörr ut hit. Där. Väldigt otydligt. Vad säger du till YouTube? YouTube? Nej, fy fan! Okej. Ja, här ska alla sova i alla fall. Vad gör han? Vad gör du? Det är till YouTube. Det är YouTube. Nej. Stäng bara dörren. Släck lampan. Klockan är 11:15 och de bråkar om vem som ska sitta bak. Vad är det för Kan jävla inte folk bara YouTube? sitta? Men det är fucking vår YouTube-kanal, fattar du ingenting eller? Vad säger du Tuva? Tuva ska... Ja, Visar du tuttarna så kan jag betala extra för YouTube-videon. det gör jag bara för truckers. Jag dricker min också. Ja. Klockan är 12:30, nu är vi ute. Vad säger du? Nu är vi ute! Ja. Vi ska leta efter Theo, jag såg honom. Vart ska du? Vi ska leta efter Theo, jag såg honom. Vänta. Vart ni känner? Jag lovar er att ni känner. Vänta. Vi hittade Theo. Jag vill kalla allt jag inte fick. Hitta högt i mitt bröst. Jag lär mig att gå vidare och glömmer bort din röst. Du svarar din vän för cashen kommer sen. Det här är så nice. Donka och dag 2. Ja. Jajamän. Nu är det tankning på dem. Ja, vi får se hur mycket det vi går på. Ja. Ja, men ja. Ja, men ja. Ska du ta köra skiten? Ja, jag tar den böten. Det löser. Men det här går väl bra? Är jag tung eller? Oj, Jag vet att det blev 12 stycken. Oh my god. Oh my Tjena god. bror. Nej, det är ju 13. Nej, men det är okej. Mysigt där bak i bilen. Det är jättemysigt. Klockan är 24 typ. Ja, och jag blev totalt dumpad av dem i limon och det var också så att jag fick lösa annat och tyvärr i en jävla buss fortfarande. Vi blev lämnade i en buss. Ja. Det kommer upp till limon. Nu faktiskt skulle höra. Jag filmar väl någon video typ. Jag säger vad som hände. Det regnar. Ska jag också säga. Det är typ 10 grader i luften. Svinkallt.
Okej, de gör sig redo. Ja, visa vad ni går för då. Oh. Jo, det håller på att trilla ner i plurret. Okej, 5, 4, 3, 2, 1. 1. Var det skönt? Var det skönt i vattnet? Okej, är ni redo? Men ni måste göra så här. Okej, gör slow motion nu. Varför fattar du ingenting av vad jag säger? Varför ser du ut sådär, Joel? Ja. Klockan är också 4:30. Klockan är 4:30. Jag har inte sovit på 6 timmar. Men det är gött. Här är killarna som ska bo grannarna. Ja, de åkte tre natt och så var det dödsrum. Det är inte jag. Japp. Det är dag 3, klockan är typ 6 tror jag. Ja, jag vet inte vad jag ska säga mer än att jag mår bajs. Jag sov i 3 timmar. Men Klockan är 12! Tjammogen! Tja Julis! Här ligger vi matchar. Ja. Idag har vi duschat. Idag är det måndag. Eller? Ja, idag är måndag. Idag är det måndag. Vi har typ legat och bråkat. Jag har legat och bråkat med en kille hela natten. Alltså fan vad det skreks igår. Tills han åkte härifrån. Filmen, är vi upp och ner nu? Okej, men vi har i alla fall bråkat massa med folk och blivit lämnade i en buss och sen typ åkt epa hem. Och då hittade jag skjuts till en annan stuga fast det var en jävla dryg fis som åkte i bilen. Han bara, nej vi kan inte hämta det. Och sen så hör jag att det kommer en bil till den här husbussen så jag springer ut i bilen och bara, kan jag få skjuts in till stan? Och sen så löste jag skjuts i den bilen. Det var okej. Ja, vi ska snart åka och äta. Ja, vi har typ inte filmat så mycket alls. Men vi har filmat det bästa. Ja. Vi ska äta, den ska vi väl ut och ragga. Ja, och vi är ju... Visst var vi 7 stycken som åkte upp hit? Vi var 8 stycken som åkte upp hit, tror vi. Nu har en kille kommit tillbaka, men för en liten stund sedan då var vi bara 4 kvar. Vi var bara 5 kvar som åkte i den här bilen upp hit som är kvar. Men jag och du, vi ska vila lite och sen ska vi fixa oss. Och sen ska vi åka och äta, sen ska vi ragga. Ja, vi har köpt mer alkohol. Ja. Dunkon. Ja, vi har en 5 liters dunk HB och sen finns det lite andra sidor. Och det är ingen filmsprit, träsprit, bla bla bla. Wow.
Nu har vi smittat oss och blivit hämtade. Ja. Jag vet att jag förtjänar mer än smulor du lämnar. Det var aldrig Nu är det tisdag. Du kör inte imorgon. Ja. Ja. God morgon. Nej men. Jag inte så här. Så. Nu är det onsdag. Ja. Vi ska ut snart. Jag finns oss i stugan. I natt som vi riktiga sängar. Den här på en säng med fina tecken och kuddar. Ja. Alltså vi har bara gjort massa saker hela tiden. Och så har vi gjort ingenting. Resten av tiden. Ja. Här är min timmersmadrass. Och det är typ den enda som finns nice. Den där har gått hål. Och så finns det en som är pytteliten där bakom. Som Linus där på. Ja. Good vlogging. Nej, vi har inte egentligen någonting alls. Men det är bra ändå. Det är bara en ride. Riding. Ja, det är Sverige. Det är en car tour. Den är högerstyrd. Vad säger du? Det är en car tour. Högerstyrd. Saknas lite middag. Ja. Det här ser ut inuti. Den här den är inte öppna. Utifrån. Den har tyska plåtar. Svenskreggad. Ja. Vi blev flygande på den igår. Ja. Vem bryr sig om man inte kommer hem ikväll? Vem bryr sig? Vi får åka bussen hem ikväll. Vi får åka bussen hem ikväll. För poliserna, de tog plåtarna och nycklarna. Och vi blev stannade igår men vi fintade dem. Ha! Men idag var de inte lika glada på oss, va? Så idag får vi gå hem, ja. Ja, de andra... Tyvärr skulle nekat dem. Neka alla böter. Då får du bara en tid på det. Tyvärr nekar inte ens böter. Du var fucking nekar inte ens alltså. Vad gör han? Han lyckar Allan Ballan, eller? För vem fan orkar de här jävla rättegångstiderna? Jag har 3 stycken. Ja, nu sitter vi här utan plåtar, utan bil och köpförbud för det är vår stil. Fan, vi ska Nu får man börja dricka. Ja, börja dricka bara, det är bara att börja supa. Så att, alltså, det kommer ändå gått ut i blodet innan vi får komma härifrån liksom. Vad är klockan? Halv elva. Och de har liksom väntat på oss sen igår när de stannade av för att de skulle ta oss. Det går inte! Det är helt Vi kan omöjligt. inte finta dem idag igen, men jag fintar snuten. Det är helt omöjligt. Det går på minuten. Ja. Helt jävla. Ja. Nej, jag vet inte. En hårsnodd. Men när det förstår det. Ja, men vad är det du ska göra? Ja, jag har ju häng i byxan. Nu luktar det gott. Ja, men det kanske, jag kanske sliter ut dem lite bara. Men, nu får du lägga av det, va? Nu ser du att jag är tjock. Du borde känna sig. Jag försvann. Han har varit nytvättad, hade du inte varit. Nej, jag vet. Nemas problemet. Det kan vara så att det är liksom lite nopprar på rumpan också, för de har suttit i en skeva. Det var inte jag. Raggar och super, ja det är det jag gör. Sluta filma nu. Idag är det torsdag och nu ska vi åka hem. Det var ingen som såg det. Men
Idag är det torsdag, nu ska vi åka hem. Så att jag har fixat en kille från Arboga ska komma och hämta oss. Vi är så jävla trött på de här killarna vi är med, så att vi... Nej, det går inte. Egentligen ska vi hem imorgon, men det går inte. Nej. Och den här bilen kommer inte ens kunna ta sig hem sen. Vi kommer bli tågstannade. För igår blev vi tagna av polisen och de tog plåtarna och sen de har ju fått tillbaka bilen nu. För han var inne med han som bärgade den, alltså ett bärgarföretag och fick tillbaka nycklarna. Men alltså det går inte, de skriker och är bara sura och vi ska ändå inte vara ute idag, så imorgon det enda vi ska göra är att åka hem. Jag bara bråkar med alla och verkligen vill hem. Så vi kör en kille 800 för att han ska komma hem till oss. Eller jag har en betalat 400. Jag ska få 400 sen. För att det går verkligen inte. Jag vill bara hem, sova, äta chips, duscha. Ska vi sleepover idag eller? Ja. Men jag sleepover hemma hos mig. Har din... Mamma kommer inte hem. Nej. Hon kommer hem imorgon. Men ja, jag och du, vi ska sleepover. Ja, om vi inte är idag, varandra innan då. Alltså det är fan helt otroligt att vi inte har bråkat på riktigt stora bråk. Ja. Alltså vi har blivit smått irriterade på varandra, men vi har liksom inte haft några som är såhär, alltså fan dra åt helvete din jävla kärlek. Nej. Men det är för att jag bråkar med alla andra. Ja, exakt. Man blir så jävla irriterad. Man blir så irriterad på alla andra så man orkar inte bli irriterad på någon mer. För alla andra är mycket värre än du. Typ. Ja. Alltså nu sitter vi och väntar. Jag har packat alla mina saker. Jag ska packa sina saker också. Jag ska liksom åka från Arboga till Rättvik. Till Nykvarn. Och sen så han frågade bara om vi kunde ta oss till Rättvik. Kolla, alltså hela min jävla panna har fan exploderat och äckelpäckel. Det har varit en så jävla jobbig vecka. Så att jag vill aldrig mer tillbaka hit. Om det inte är på riktig semester. Och med människor som vi faktiskt gillar och känner. Ja, för vi känner liksom, vi har inte känt dem. Vi kände Filip. Och så jag träffade han Gabbe en gång. Bara med 2 dagar. Ja, men de åkte, alltså andra dagen så har han dragit. Så att vi har liksom bara varit med folk som vi inte känner. Och vi tycker inte om dem. Nej. Och det är ju typ så här, vi är i stugan hela dagen. Sen så åker vi ut och raggar. Och sen är vi 5 timmar. och sen är vi i stugan. Det är liksom, nej, det har inte varit kul alls. Och nu står vi närmare stan. Och med sängar och dusch. Ja, för det är inte funnits sängar eller dusch här. Nej. En natt sov vi hemma hos Elle i en riktig säng. Och det var så fucking skönt. Jag har liksom sovit jättedåligt. Alltså jag har sovit som en riktig jävla kratta. Det har typ varit såhär, nu får jag in 2 timmars sömn. Så att, det går inte att vara med människorna längre. Så att vi måste hem. Det är så jag känner, alltså nej, jag tänker inte vänta i 12 timmar på att vi ska åka, utan jag vill hem nu. Nej, så att jag orkar bara verkligen inte. Men det har varit jättekul och vi har typ inte filmat någonting, men nej. Vi lägger ut det här sen. Så får ni väl vara glada. Fuck, filmar du? Alltså ni fattar ju vad jag menar kanske. Filmar mig, bråkar med min fucking broder Ted som jag har varit som barnsben med. Fuck det där Ted. Just det. Klockan är 03.04 natten från torsdag till fredag. Här är Max, han har skjutsat oss från Rättvik. Nu är vi inne i Kvarn och ska åka få den hem till Nyköping. Här ligger all vår packning. Så att, ja. Kolla killarna! Wow! Alltså yes! Kan du och jag prata? Nu är det så här. Up, jag vill ha en tjej. Jag vill ha en tjej. Ja, jag såg inte. Nej, fan. Nu. Vet ni vad man
Dum-di-dum-di-dum-dum. This is the final verdict. Jag heter Vid. Jag går ner från min scen och jag smyger fram till dig. Frågar på, jag följer med hem till dig. Men stor som att säga till dig. Men alltså på riktigt, vad är det här?